Fan vad coolt. Det är verkligen farinsocker. Alltså what? Hur kan jag missa det här? Välkomna till en bonusvlogg. Ja, jag tyckte så synd om er igår. Det var så många som skrev och, nej, det får inte sluta. Jag gillar verkligen din vloggvecka. Så jag bara, men slå upp en så här, en text på YouTube igår bara, men om ni vill ha en extra så gilla den här. Om den får 100 gilla så gör jag en extra dag. Och så fick ni över 200. Var någon som skrev bara, nu är du uppe 200, då får du göra en dag 9 också. Men ni är välkomna hit, vi kör en extra dag. Jag har lite mer saker jag behöver göra. Och jag glömde göra pepparkaksgrejerna igår. Och jag tänkte att vi ska göra American cookies idag och sådär. Så ja, det finns lite mer att göra. Kör en extra dag helt enkelt. Jag hoppas att ni mår bra, jag tror att jag sa det, jag vet inte. Vi sätter på Bluey till Melly. Jag ska i ordning en till kopp kaffe. Jag har faktiskt suttit och redigerat färdigt. Jag har varit vaken så fruktansvärt länge idag. Eller i morse redan. Alltså jag vaknade vid 03:30 någonstans där. Och så tänkte jag att nej, jag kliver inte upp nu. Utan jag får helt enkelt somna om, tänkte jag. Så efter att jag hade legat i sängen i nästan en timme så bara nej. Så jag kommer uppenbarligen inte somna om. Så då kan jag lika gärna kliva upp. Så när jag har suttit här i 2 timmar och redigerat. Ja. Lite mer än 2 timmar. Så det har varit en väldigt effektiv morgon. Men jag kommer säkert vara jättetrött ikväll. Men det gör ingenting. Då är det så. Nu med tanke på att jag i princip är klar med redigeringen. Jag ska göra lite voice-over och sådär. Så kanske jag kan sova med Melly på dagen. Jag tror att jag kommer behöva det. Om jag ska vara helt ärlig. Men ja. Det blir säkert superbra. Jag måste städa ordning här i köket. Jag orkade inte det igår kväll. Jag bara lämnade allting och la mig. För i min enfald så trodde ju jag att jag skulle sova jättelänge. Så jag la mig lite efter 9 vart det nog. Trots allt. Kanske till och med 10. Jag har fan ingen aning. Det kan jag se på min klocka för sig. Nu är det 10 och la mig, så vaknar man 03:38 eller något sånt där, var det var 03:39, igår var det säkert 38, skitsamma. Jaja. Kroppen kände sig väl färdig soven eller någonting. Jag ska börja röja här i köket, tänkte jag, och så plocka ut, därför har jag den här lådan där. Men vi ska äta frukost först. Vill du ha granola? Vill du ha sån? Såja. Vi har tagit en lugn morgon och kollat på julkalendern. Vi har kollat på tv och läst en bok tillsammans. Jättemysigt verkligen. Jag blev så himla trött när jag satt mig i soffan och det känns som att det är typ lunchtid för mig just nu. Jag skulle lätt kunna gå och sova en sväng. Nu alltså, klockan är ju 8:55.
Vad tänkte jag säga? Jag kan inte stoppa in det här i klärkammaren, alltså men matförrådet förrän han sover. För att om han ser Christmas presents, då blir det pannkaka. Så jag ska fixa det här sen. Men jag tänkte att jag ska försöka organisera så att det här typ är bakskåp och det här är matskåp. Och flytta på hyllorna här liksom, så att det får plats med mjöl och det. Sen har jag en tanke som jag har. Jag har nämligen beställt färg, så här sprayfärg, att måla de här och ha dem som förvaringsgrej. Melli, sluta nu. Där jag kan ha mjöl och sånt där i. Men jag funderar på om det är så här onödig utgift, om jag bara ska ha dem som de är, typ, och lägga på en etikett. Kan inte ni skriva vad ni tycker? Ska jag spraymåla dem? Eller ska jag låta dem vara som de är? Kommer ni ihåg att jag sa att jag har nördat in mig på saker? Så vi ska göra eget farinsocker. Jag satt och kollade så här på florsocker först. Så bara, alltså, för att strösocker är relativt billigt i butik. Men florsocker, farinsocker, allt sånt här blir liksom dyrare. Så jag bara, man måste kunna göra det här själv. Så att jag nördade en hel kväll. Och man kan fasken göra det själv. Jag köpte mörk melass från Raw Food Shop. Den här kostade 30 spänn. Och det krävs sjukt lite för att göra farinsocker. Så vi ska göra farinsocker och efter det så ska vi baka American cookies. Och jag menar, om vi får att funka, hur mycket sparar man inte då i kostnader när det kommer tillbaka? Så det enda man gör, vi provar om det funkar med den här. Jag ska inte göra en jättestor mängd, annars får vi ta en gaffel. Men det man gör helt enkelt att man häller i 2,5 deciliter strösocker och en matsked melass. Så ni förstår ju hur mycket det här kan göra egentligen i farinsocker. Men jag ska göra dubbelsats, så vi är 5 deciliter socker och 2 matskedar melass. Så får vi se hur det blir. Alltså, okej, de här är inte gjorda för att vi människor ska kunna öppna de här. Det kanske sket sedan innan vi börjar. Nu. Oj, vad det luktar starkt. Jag fyller den här bara. Alltså, vi har brunt farinsocker, fattar ni eller? Fan vad coolt det här är alltså. Jag känner mig som en kemist. Fan vad coolt. Det är verkligen farinsocker. Alltså, what? Jag känner mig lurad av butikerna. Kan ni se det? Kolla, ser ni att det är brunt farinsocker? Fan vad coolt. Inga melassbitar kvar, utan det är bara farinsocker. Det här är perfekt, för nu ska vi baka nämligen. Det här ska man egentligen inte stoppa in i mikron, men jag ska bara göra det lite mjukare. 2,5 deciliter brunt farinsocker. Alltså det här som jag, alltså ser ni eller? Brunt farinsocker.
Jag gick och diskade av den här, så jag har ju slickat på den. Behöver inte alla här hemma få stå ut med det. Eller gäster. Alltså den här degen smakar gudomligt. Och det smakar precis som att man haft i vanligt brunfarinsocker. Nu ska de bara gräddas i ugnen, sen är de klara. Alltså när kakorna är gudomligt goda. Jag bara får se om det blir så som det brukar bli när jag gör med alltså köpt farinsocker. Den här maskinen kommer jag ha längst ner på hyllan där så länge tills jag har gjort ordning. För att jag kommer inte... Alltså jag kommer, om jag bara känner mig själv rätt så kommer jag inte springa fram och tillbaka varje gång jag ska baka eller fixa. Och det gör jag ändå relativt ofta, så den här får stå här nere. Försvinnande gott alltså. Och jag brukar alltid göra så här. Jag vet att mina brukar bli extremt stora. Men det är ju så gott med en stor. Världens mest simpla lunch. Mm. Ja, ni har ju sett den här förut. Och jag gör det ju så svenskt med min hallonsylt. Ja. Amerikanska pannkakor med hallonsylt. Det är jättegott. Mm, gott. Så. Man har varit goda faktiskt. Eller hur? Mm. Nam nam ja. Ska du säga hej Melly? Ja. Ska du säga hej? Ja. Nej, okej. Okay. Inte nu. Inte när Freddan här på besök. Då säger man inte hej nu. Han var så blyg för henne. Han har stått och tjatat här. Edda vid dörren. Sen hon kom så bara... Skitblyg. Lilla skrudda. Det är gott. Han är nog lagom pratat nu klockan 11:45. Mm. Det är bra att äta. Det blir mycket pannkakor av det där. Ja. Kolla vilken söt jag fick av henne i present. Så att man lägger telefonen i. Vi hade beställt en sån här fast med händer. Och den, den blev aldrig levererad. Och det är så bra har vi... Vi borde så här tänker jag för Melly och för mig bara ha så skärmen. Och så din kram, Björn. Ja. Vad en fin. En fin va? Mamma fått den. Mm. Så fick jag en ostbricka, men hon hade snott brieosten. Ja, den hade jag tyckt. Vi har inte träffats på över 2 månader. Mm. Så annars hade den blivit gammal. Nej, det hade den inte. Det är ost liksom. Men ja. Jo, men brieost blir faktiskt gammalt. Det blir det. Jo. Jag kan garantera dig. Jo. När köpte du den för 1 år sedan eller? 2 månader sedan. När vi har lagrat den. Freddan har dragit till skolan. Jag ska sätta mig. Jag höll precis på att somna med mellan. Klockan är 12:30. Jag ska ta och... redigera klart och spela in voiceover. Sen går jag och lägger mig emellan. Jag är så jävla trött. Så ses vi sen igen. Men jag ska bara redigera klart den här. Och spela in voiceover. Så allting är färdigt sen. Jag har gjort klart det sista på gårdagens vlogg. Den håller på att uppladdas. Eller laddas upp på YouTube. Den borde vara klar om en liten stund. Så jag kan lägga upp den. Mellan sover fortfarande. Klockan är 3:30 så jag måste väcka honom alldeles strax.
Det är bra att han sover han också. Jag sov ungefär en timme. Somnade på sidan och vaknade av att jag hade så fruktansvärt ont i höfterna. Och det slog mig att det är därför jag började sova på mage. För att alltså, jag får så sjukt ont i höfterna när jag sov på sidan. Så jag vaknade, gick upp och gjorde klart det här. Druckit en kopp, eller jag håller på att dricka en kopp kaffe. Men halva typ. Jag kom på att jag har noll tanke till middag idag. Nu vaknar Mellon. Jag ska gå och leta efter The Red Car, för jag tror att han minns att det var den han fick i morse. Du får väl gå leta då, älskling. Eller hur? Ja, vart ligger den då? Vi får väl leta. Okej, hörni, jag tror att jag ska göra... Har du sovit med den, kanske? Ja, men vi får väl leta. Ja, men vart la du den då, Melly? Ja, en sån dag idag. Ska vi gå och leta efter den röda bilen? Ska vi gå och leta? Kom då. Alla dagar är inte bra dagar. Den är här, Mellon. Här är den. Titta. Kolla, här. Där var den. Ja, den var där. Ja. Ja, det är lera. Ja, det är lera. Ska du ha dem? Tänkte att vi kan ta och svara på lite frågor, för det gjorde vi nog inte i morse. Ja, ska du ha den leran också? Men du, nu har ju du tre stycken leror, vet du. Eller hur? Du måste inte ha alla. Nu räcker det som massa lera. Ja, men kolla här. Ska du se bilen köra här? Pff, kolla. Oj! Ja. Ska vi se här. Jag skulle ju fortsätta svara. Kommer ni ihåg igår när jag sa så här, eller frågade, hur ser din kvällsrutin ut? Vad gör du helst på helgerna? Jag glömde ju fråga vad jag gör helst på helgerna. Alltså, mina dagar ser i princip ut likadana ut oavsett om det är vardag eller helg. Ni har ju sett liksom när han är hemma från förskolan. Det är så här, jag har ingenting speciellt som jag gör. Jag gillar att vara hemma och pula, fixa, baka. Alltså jag har, mina dagar är typ same oavsett om det är vardag eller helg liksom. Så var en till fråga jag fick. Hur går dina tankar kring att äta utländsk kött? Det här är flera som har skrivit det till mig, eller typ, jag skulle aldrig köpa det där för det är utländsk kött, bla bla. Alltså, jag köper jättegärna svensk kött, men varför inte köpa utländsk kött när det ändå är nedsatt så pass som det? Alltså, förstår ni vad jag menar? Nej, jag köpte matsinn och det var utländsk kött från Tyskland. Alltså jag bryr mig, jag sätter inte några värderingar på vad andra köper eller inte köper. Och jag bryr mig inte om vad andra anser om vad jag köper eller inte köper. Utan det är som det är liksom, jag har inga tankar kring det liksom. På så vis. Så ja. Så. Och sen en till fråga som jag fått. Varför har du inga samarbeten? Det borde du ha för att tjäna lite mer pengar. Ja, varför har jag inga samarbeten? För första vet jag inte ens vad man gör. Alltså förstår ni? Och för andra, alltså jag har haft några samarbeten, främst på Instagram. Men för mig känns det som att det är otroligt viktigt att det måste vara ett samarbete med ett företag som jag kan stå för, som passar in i min nisch. Förstår ni vad jag menar? Med så som jag tänker och så som jag är som person, så kommer det sådana möjligheter längre fram, då kanske jag har det. Men fram tills dess så är det som det är. Liksom, jag måste inte ha massa samarbeten. Jag vet, jag har inget bra svar på det faktiskt. Jag funderade först på om vi skulle gått
going outside, förstår ni? Men alltså det fanns igen över 7 grader minus och jag, ingen av oss skulle njuta av ute. Jag skulle frysa direkt. Och det, alltså, det är en annan sak när det kommer snö, för då kan man vara ute och åka i den. Men nu finns ju ingenting riktigt man kan göra mer än gå ut i mörkret bara för att vi ska få frisk luft. Så vi stannar inne. Och ni som har tankar och värderingar på det, ja men då får ni ha det alltså. Jag orkar inte bry mig. Man kan inte gå ut varenda dag. Oj, bygger du torn? Hörrni, jag tänkte att vi ska testa att göra pepparkakor på ett annat sätt som jag fick tips om nämligen. Jag måste bara in och kolla här en sak. Jag fick nämligen tips ifrån er, att, eller det var ifrån en av er som skrev. Okej, okay. Så här. Nu ska vi göra pepparkaks. Oj, hej kompisar, ser ni mer eller? Jag tänkte att ni ska få kolla neråt för att Det tipset jag fick från en av er, det var att ta pepparkaksdegen som jag har och bara hyvla den. Och så stoppar man på en plåt in i ugnen. Så vi ska testa det och se om det funkar. För det betyder ju att man inte behöver baka lika mycket själv. På med ugnen. Fram med min hårda deg. Ser ni mig nu eller? Så. Osthyvel. Jag tog den som har lite tjockare spår, så får vi se. Oh my god, kolla. Nej. Ska det vara så här enkelt? Vi provar en gång till, kolla. Oj, oj, oj. Alltså what? Hur kan jag missa det här? Jag menar, man behöver ju inte göra snygga. Oj, ställ dig upp. Man behöver ju inte göra snygga formar, för som hon skrev liksom att tonåringarna äter ju ändå upp det liksom. Alla barn äter upp det och jag med. Alltså kolla här! Fan, vad smidigt. Vart har du varit i hela mitt liv, du kloka kvinna? Men alltså det här. Hon sa att de blir lite mer spröda och sånt där eftersom att man inte har mer mjöl i. Alltså det här, om de här blir goda i ugnen nu, då har vi ett lifehack.
for life. Då är det bara att göra pepparkaksdeg och sen göra så här. Slipper man stå där med mjöl och kavla och... Alltså en plåt klar redan. Nej, vad snabbt det här går. Det här är verkligen ett hack. Yes. Oj. Ett hack för att jag till och med slänger runt pepparkakorna. Jag ska bara ta bort. Jag har till papper under här nämligen. Ni vet, jag återanvänder ju mina papper. Titta, nu får jag plats med en till pepparkaka här bakre. Alltså det här var det bästa jag varit med om. Shit alltså. Det är lite så här bana, precis som när man gör, alltså så här backe, vad heter det, skidbacke i ost grejen. Oj, förlåt. Fick ni ont i huvudet? Då får man bara in det i frysen sen igen. Hyvlad pepparkaksdeg. Stoppar vi in här. Kolla hur mycket jag har kvar. Och nu har jag gjort tre plåtar. Så här fort. Men alltså, det här är det bästa jag har varit med om. Skojar. Hur fort gick inte det här? Det är för fan helt sjukt. Kom igen nu. Sluten. Tack som fan att du gav mig det här tipset. Alltså det här, alltså nej. I'm adoring you. Nej men alltså avgudar, det här är ju helt magiskt. Kolla här. Här har vi en plåt med hyvlade pepparkakor. Sen har vi en här. Och så har vi en här. Alltså tre plåtar. Hur snabbt gick det? Det gick hur snabbt som helst. Det är helt galet. Okej. De ska in i ugnen nu. Och sen så får vi helt enkelt se slutresultatet. Nej men katten kan inte äta din klumpa, älskling. Älskling. Men gud. Melly, det var ju inte riktigt tänkt så. Alltså. Melly, det är inte kattskål. Han har ju sett att jag har gett Lofis mat i en sån här skål. Och nu gav jag skålen för att han skulle lägga sin klubba där i. Han trodde att klubban var till katten då. Det var inte så jag menar. Alltså hörni, jag måste visa här. De här pepparkakorna, det här hacket är nog det bästa jag har testat i hela mitt liv. Oh my god. Mitt liv blev helt plötsligt mycket förenklat. Kolla här. Här är ena plåten. Här är andra. De här står på svalning nu. Och här har jag redan lagt upp. Vi måste smaka. Let's try. Och att göra pepparkaksdeg själv. Stort tips. Det blir sjukt mycket. Mycket billigare än att köpa. På ICA hade de nu en drive. Två pepparkaksdegar för 55 kronor kampanj. Det här blir typ 3-4, alltså det blir typ 3 eller 4 pepparkaks såna som man köper. Fan, jag skulle ha vägt min pepparkaksdeg, det kan jag nästa år. Men det här. Har du inte hyvlat pepparkakor förut? Gör det. Fan. Perfekt. Kaka. Varsågod. Ska säga hej. Hej. Vi har många skadade bilar här. Det är så söt man lite. Tito, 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 tito. Har vi någon mer skadade bilar här? Vi har en skadad tupp. Tuppen är skadad. Tito, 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 tito.
Snuttarna kan ligga där. Oj. Så. Snuttarna. Ja, bilarna är där. Nu kanske ni tycker att det här är stökigt igen, men det ekar mindre. Nej, men skämt åsido, jag har, som ni ser, lagt upp min köksmaskin där uppe. Den har ju vassa blad, jag vill inte ha den så att Melly kan nå den. Och tanken är att jag ska ha den i en av mina skåp sen. Men just nu har jag inte plats. Och jag vet att det är många som har skrivit så här: kan vi inte vara med när du är stora i ditt kök? En sak i taget, my friends, en sak i taget. Så den är i alla fall tagit ut hit. Där står bakmaskinen. Jag har precis pratat med Joanna. Vet, jag hade köpt 3 stycken pastellfärgade sprayburkar för att göra om med burkarna. Men jag kommer behålla en av dem. Så vi ska måla de här burkarna i en och samma färg, så kommer jag ha dem sen i mina skåp. För lite mer förvaring. Jag behöver ju inte tänka maxat, för min tanke var att jag skulle ha hela regnbågens färger, men det fanns inte, så jag tänkte att jag köper 3 då. Ja, ni hör ju. Men ja, jag håller på här i alla fall. De här kan jag inte göra så mycket åt nu. Julklappar är som de är. Här la jag mjöl och det istället. Och deras chokladgrej här så länge. För det stod ju här. Men då får jag plats med mera av andra saker här inne istället, tänker jag. Så Lovis smyger in här hela tiden just nu. Vilket inte är superbra, för att jag har ingen koll på vart hon är då. Julklappar. Jag går och hämtar nästa kartong. Ett budgettips om ni vill ha. ICA har, emellanåt så har ICA drive på deras olika ärtor för 5 kronor styck. Och det är ett jävligt bra pris. Och när det är så brukar jag alltid köpa på mig. Så det är verkligen ett tips till er. Kikärtor. Alltså stekta kikärtor med stekt grönkål. Oh, vad gott det är alltså. Samma sak som jag drive på de här. 7 kronor styck jag betalar för de här. Jättebra pris. Så. Alltså vad tycker ni? Det blir verkligen en bra översyn, tycker jag. Ja, alltså. Nästan en bra översyn. Men överlag. Här har jag massa lunchsoppor jag kan äta. Här har jag massa ärtor och bönor. Och sånt. Egentligen kanske man ska ha linserna här. Men nej, jag tror att jag ska ha linserna i köket. Just för att jag har inte fått in fnurret på att använda det. Och då blir det enklare för mig, tror jag. Jag kommer säkert ändra lite grann fram och tillbaka till och från hela tiden. Jag tycker det känns jättebra i alla fall. Och jag blir mer och mer taggad för att göra den här budgetutmaningen i januari. Och mitt mål kommer ju vara att under januari, även fast jag har satt en budget till mig och barnen, så kommer jag ändå försöka att hålla mig så lågt jag bara kan. Men jag känner att vi behöver kunna ha en budget så att inte allting bara står på noll. Kolla på de här pepparkakorna. Jag har berättat det för typ alla jag känner. Jag bara, hallå, jag måste testa det här. Han bara, okej. Det här skulle jag däremot vilja ha i lådor. Men det får man också ta, alltså, längre fram, tänker jag. Alltså det jag inte gillar när det kommer till, jag tycker det är bättre med matskafferiet. För att matskafferiet gör att jag ser liksom som att det är lite utrymme där. När man kollar i ett så här, då ser jag bara det som är
längst fram. Och det är det som gör att jag, ja, men, tröttnar på att kolla vad jag egentligen har i mina skafferi. Som den här till exempel, den vill jag ju ha framme. För att det är fikon som jag har på min gröt. Ser ni? Så den skulle jag ha framme. Det är min telåda. Här hade jag tänkt att jag skulle gjort julkola. Men jag har inget smör kvar. Så det kan jag inte göra. Jag kan lägga den. Jag lägger den där för länge. Så. Ja. Vänner. Här är ju fortfarande stökigt. Men jag menar, Rom byggdes inte på en dag heller. Eller hur? Man får tänka så. Jag ska ta och avsluta här, tror jag. Jag har lunch kvar här för morgon. Det blev en himla massa kvar. Barnen äter ju inte alltid hemma. Och de dagarna som de inte äter hemma, då har man mer mat kvar dagen efter. Kallpasta är ju jävligt gott. Dag 8 som sagt. Det trodde ni inte när jag började. Det är jättemånga som har bett mig fortsätta med vloggveckan. Göra en vloggmånad. Det kommer jag inte göra. Men jag funderar på att eventuellt göra någon form av vloggvecka över jul och nyår. För att då är ju det här, eller vet, innan jul. Jag vet inte, jag har inte kommit fram till något beslut. Jag har inte kommit fram till hur. Ni får gärna dela tankar det här. För jag tänker att så här, jag ska laga julmat, jag ska baka, jag ska julstäda, jag ska, ja, men allt det här som kommer vara. Och mitt vanliga liv utöver det som alltid är. Så jag funderar helt enkelt på om jag ska göra en till vloggvecka mot slutet av månaden. Ni får jättegärna kommentera vad ni tycker om det här. Och tusen tack för att ni har hängt med mig i 8 dagar. Alltså, och alla nya prenumeranter, alla som kommenterar. Alltså det betyder jättemycket. Så tusen tack. Jag såg att det var 5400 prenumeranter idag. Och jag vet inte hur jag ska kunna tacka nog. Alltså det är... Tack verkligen. Vi ses i nästa video. Och jag tror att nästa video kommer bli en budgetvideo. För att nu blir det fredag, lördag, söndag. Vi ska preppa mat i 3 dagar. Nu har jag massa mat hemma, men jag tänker ändå att jag ska köpa mat för fredag, lördag, söndag inom en budgetram. Så jag hoppas att ni kommer gilla det. Jag får se lite grann hur jag lägger upp det. Men vi ses framöver på kanalen och på sociala medier och överallt. Ta hand om allihopa. Puss och kram. Hej då!